Jag vill göra en liten inleda med en liten lightning round på er var. Vi har Fredrik Kassel från Creandum, Gustav Brandberg från Gullspång Affärsängel, Miriam Grut Norby från Schibsted Growth, alltså som äger Aftonbladet och Svenskan och Blocket och jag kan inte ta 26 hela. Bolag. 26 bolag till, precis. Och Jane Wahlerud som ni hörde som tidigare, tung ängelinvesterare i Tobii och Lensway och Klarna bland annat. Så en snabb runda, vad är ert investeringsfokus just nu? Vilket stadie och vilken typ av startup, business to business eller business to consumer? Fredrik? Jag börjar, tack. Vi investerar, och det har vi gjort ganska länge, vi investerar 50% i consumer och 50% i mjukvarubolag. Så det är ganska enkelt. Vi investerar tidigt, så vi investerar i såddfaser och även i senare runder. Så vi vill vara den första institutionella investeraren i våra bolag. Och det gör man antingen som såddinvesterare eller som arundsinvesterare. Och vi gör det huvudsakligen i Norden. Men ni kan gå in på om vi har Friends and Fools eller Gustav som går in. Vi gör det jättegärna tillsammans med Friends and Fools och i samma skede. Mm. Gustav? Vi fokuserar på business to business, tidiga faser inom energi, teknik, internet. Ja, ungefär så. Miriam? Vi gillar traditionellt marknadsplatser och tjänster, även om vi har gjort några investeringar som varit lite mer på tech-sidan. Men business to business och business to consumer är intressant. Jane? Ja, jag är inte en aktiv investerare för närvarande, för jag är fortfarande i karantän från sista affären. Men det lär släppa inom någon månad. Och när jag är i karantän så startar jag bolag, så jag har ju faktiskt ett bolag som går bra. Annars så har det hänt rätt många gånger att jag har tagit en idé med ett par, tre grundare och ingenting mer. Och tagit dig till lönsamt bolag. Jag brukar vara med från idé till 50-60 personer. Och sen så började det bli en äkta bolag med beslutsstrukturer och kvalitetssystem. Och då sticker jag. Vi har pratat lite grann tidigare idag här om marknadspotentialen. Både lokalt och globalt. Och vad är den minsta marknadspotentialen och vad ska jag säga, roughly antal möjliga konkurrenter som ni investerar i, Fredrik? Okej, då får jag börja. Jag har det tråkigaste svaret tyvärr här. Men det tråkiga svaret är att just den här frågan är vattendelen för väldigt många av bolagen vi träffar. Så väldigt många bolag vi träffar drivs av bra entreprenörer och har en bra produkt och man kan som person känna att det här skulle vara fantastiskt att få jobba tillsammans med. Men av just den här anledningen så funkar det ändå inte. Vi förvaltar en fond och då måste varje enskild investering som vi gör kunna skicka tillbaka ett antal 100 miljoner kronor. Mm. Och av det följer att även om bolagen lyckas fantastiskt väl så måste det vara en marknad som är väldigt stor. Ja. Så vi pratar liksom i vilket fall miljarder SEK. I vilket fall vid det tillfället då bolaget så småningom säljs. Mm. Gustav? Jag brukar ställa frågan till entreprenörerna hur bolaget ser ut när de omsätter 100 miljoner kronor. Mm. Och en del har inte ens tänkt så långt faller på det. Nu har jag börjar säga dollar istället då. Men det är viktigt att entreprenören tänker stort och har ambitionen och potentialen att ta sig dit, även om det kan ta lite tid. Och då måste ju marknaden vara tillräckligt stor. Så sagt. Sen kan man ta marknaden i omgångar, hitta en nisch som är lite mindre då, och så dominerar man den och så växer man så, på så sätt. Då. Miriam? Ja, men precis. Jag tror att det är lite olika sätt att bygga bolag också. Vi har ju sett att det finns väldigt starka lokala koncept som funkar väldigt bra, kan bli väldigt lönsamma och som man sen får skala land för land eller marknad för marknad. Och kan man göra det på ett systematiskt sätt så är det jätteintressant. Även med Blocket med finns väl till och med i Frankrike upptäckte jag här förra året på The Web. Till min stora förvånad kan jag säga. Blocket är ett bra exempel. Finns det i 44 eller? Länder idag. Men där är också ett exempel på där vi... Blocket heter ju inte Blocket utan en lokal anpassning i varje land. Mm. Så du nämnde Frankrike. Alla fransmän tror att Le Bon Coin som det heter är franskt och älskar det. Men går man som svensk in så känner man ju igen Blockets struktur. Det ser exakt jag tycker ju Le Bloc hade ju varit roligare måste jag säga. Men det är lite olika beroende på vad för bolag man försöker bygga också tror jag. Jane, när du investerar, vad ser du på för marknadspotential? Tänds du på idén eller potentialen? Ja, idén är ju potentialen i dig. Vad gäller konkurrenter så kan jag på en väldigt lätt googling få fram några starka konkurrenter. Då är man troligen för sent inne på den marknaden, så då gillar jag inte den idén. Mm.
Eller om jag kommer på det bara på en gång. Ja, men det finns ju redan. Jag känner till, som jag pratade med någon häromdagskvällen, känner till, vänta nu, två bolag som gör det eller nästan det. Det är ju inget bra. Det är faktiskt hemskt. Men det där är rätt intressant tycker jag. För att det finns ju många investerare som säger så här, att om jag skulle komma till er så säger jag, min idé är helt unik. Och då finns det ju många investerare som säger så här att jaha, och varför då? Att det i sig, att man är helt unik, blir en risk. Alltså folk har ju i allmänhet löst samma problem tidigare. Vi har ju inte så många olösta problem. Mm. Men folk som använder samma fraser som entreprenören eller som verkar ju vara ungefär på samma sätt. Eller det finns något som gör nästan samma grej som kunde i mitt tycke lätt kunna bara ta det som nästa marknad. Mm. Sånt är ju inte lockande tycker jag då. Så det är gärna en stor idé och en jättebra teknisk, väldigt teknisk idé för min del. Ta det. Ska man som grundare bygga för maximalt antal, nu pratar vi tidiga skeden, maximalt antal användare eller maximalt antal intäkter? Vi ska bygga på, för maximalt stor vinst på sikt. Och vägen dit kan ju se lite olika ut beroende på var man är någonstans. Jag tycker man ska bygga för att vara så relevant som möjligt. Mm. Är man riktigt relevant så kommer man kunna monetisera och hitta en affärsmodell till slut. Ja, Fredrik? Ja, men jag tror eller jag gillar det Miriam säger. Det som är en utmaning man sätter i Sverige är ju att ta bettet att bygga bara för användare till exempel är rätt tufft här, för att även om man lyckas fantastiskt bra i Sverige så kan det ändå vara så att det finns någon som har lyckats 10-15 gånger bättre i USA samtidigt. Ja. Och då har man ändå liksom lite grann skjutit bredvid målet. Så ska man göra den bygga för användare resan, då ska man nog se till att testa det tidigt i en ännu större marknad tror jag, om man är svensk eller nordisk entreprenör. Men där tror jag också man måste tänka lite på att vilka liksom marknadsfördelar finns det med att komma tidigt in på en marknad och bli först och störst. Det kan ju finnas vissa inlåsningseffekter eller liksom first mover advantages som ett bolag kan liksom utnyttja. Så det är inte säkert att man behöver vara först eller störst för man blir ledande på marknaden. Det finns ju ett litet hönan och ägget i synnerhet i Sverige att många investerare vill se traction för att investera, men för att få traction så behöver man ju pengar kanske för att utveckla, särskilt om man har en lite mer komplicerad produkt, kanske en business-to-business-produkt som behöver lite mer djup och utveckla och så vidare. Hur ser ni på den lite hönan och ägget lösningen? Vi har investerat på PowerPoint-stadiet, men då har det varit ett väldigt starkt team som vi känt sedan tidigare. Mm. Så att det är de här olika riskerna. Och har man ingen produkt att visa upp, då finns det en teknisk risk. Kan de här personerna faktiskt bygga den här produkten? Mm. I det fallet gick det jättebra. De lyckades bygga produkten, det är fantastiskt bra, men det fanns ingen marknad. Så gick åt helvete i alla fall. Så det föll på marknadsrisken. Då. Men liksom, det ökar ju risken i bolaget om man inte ens vet hur det kommer se ut, det man tänkt sig. Då. Så att det finns väl inget bra svar på den frågan, men kan man... Jag känner några som startade ett flygbolag, fem medelklasskillar som var piloter och inte fick jobb, men startade med ett flygbolag utan pengar. Det går inte, det är helt omöjligt. Nej, nej. Men de gjorde allting på kvällar och helger när de jobbade heltid för att liksom få upp till sin försörjning. Så på något sätt lyckades de, bara för att de satsade allt. Och det har gjort de flera gånger, det är mycket all in fast helt på gott skogen. Då. Och lyckades till slut att bygga det här bolaget och lyckades sälja det till slut. Men så att det går ju om man bara liksom satsar. Man behöver inte alltid pengar. Nej, men det stämmer. Jag menar, vi vill ju låta oss övertygas om att investera tidigt. Mm. Dels för att vi tycker det är kul, men också för att vi tror att de bästa grejerna här måste man backa tidigt om man är en nordisk investerare. Men som entreprenör måste man ju tänka på hur kan man sälja sin berättelse eller sin idé på ett effektivt sätt om man inte har metrics. Mm. Man får försöka hitta andra sätt. Och det kan vara alla möjliga saker. Men vi har ju precis som Gustav också backat duktiga entreprenörer med PowerPoints. Och det har vi gjort för att vi tror på individerna och vi tror på att de kan förändra en marknad som behöver förändras. Så får man bygga den storyn. Lite grann som är titeln på den här sessionen så är MVP for funding, sån här minimal viable product. Och jag menar, ofta jag kan tänka mig om ni bestämmer för att besluta eller så investera från en PowerPoint så har ni ofta att ni känner teamet eller det finns någonting. Man pratar ju alltid om att fantastiska team kan alltid göra en pivot och kan förändra och så vidare. Idén kan vara lite
lite man kan jobba på den mer. Men förutom de sakerna, vad vill ni se mer för en vanlig startup? Inte någon som är så här att man bara faller baklänges över, utan någon slags, vad är det ni behöver de för plats? De ska ha pratat med ett antal, rätt stort antal av sina presumtiva kunder. Mm. Och frågat ut dem om vad de vill ha och ha med sig någonting ifrån dessa kunder som säger, inte en letter of understanding, det är för svårt att få, men ja, de här är intresserade om den är lila och den här är intresserade om den är rosa lila och vi skulle kunna göra någonting sådär, tror vi. Den här kundkontakten, för det är också övertygad mig i alla fall att de inte suttit på sin kammare och utvecklat något som inte någon egentligen vill ha. För det är ju, eftersom jag investerar rätt så ofta i tung teknikbolag, det är det som är faran oftast. Det är att det är några fantastiskt duktiga ingenjörer som har tänkt på problem och löst den, men det är inte ett problem för kunderna. Nej. Jag tror också det. Traction kan ju vara olika saker. Så jag tror att många entreprenörer missförstår det där med traction och liksom att man måste ha en bra P&L för att vi ska vilja kolla på dem. Utan det handlar ju snarare om att man, precis som du säger, bevisar relevansen. Mm. Och det kan vara inom en viss geografi eller en viss demografi. Och ibland räcker det med en väldigt, väldigt liten användarskara för att bevisa att man är relevant för just dem. Mm. Jag ska bara säga en grej till. Det handlar ju om teamet och du reserverade det för att det här kanske var ett dåligt team liksom, som vi skulle investera i här. Men det var ett halvdåligt. Det var en halvdålig idé. Fantastiskt team och halvdålig idé som kan skruvas. För det här med team, det kommer tillbaka gång efter annan. Men en sak som man kan tänka på som entreprenör, det är att man försöker innan man approachar investerare eller andra, att man försöker bygga ut teamet så att man har fler personer än bara sig själv om man är ensam och man kör igång med. För det är någonting som det säger väldigt mycket om individen. Både att man lyckas attrahera och rekrytera folk som tror på ens idé. Och som helst av att också komplettera ens egna kvaliteter. För det som gör oss riktigt intresserade, det är när vi ser ett team på kanske 3-4 personer. Mm. Där alla 3 eller 4 känns väldigt duktiga och som känns som de kan sin respektive områden. Och det är någonting som man faktiskt, det kan man jobba med. Mm. Och man kan öva sig på att sälja sin vision och sin idé till de som ska jobba med den. Mm. Inte en ensam entreprenör. Jag tycker 3 är minimum. Mm. Och 3 är en svår nuffra, så gärna något fler. Jag har investerat flera gånger i 3, men min nuvarande startup, jag är en av 6 stycken. Okay. Och det är rätt bra. Mm. Det är en sak. Nästa saken är att man kan ju faktiskt lita på vissa tekniker som har ju det här riktigt med sig. Att det kommer att fungera. Det kan man göra. Ifall man, det finns sätt. Man kan kolla runt. Ja, men Juho, han är ju gud själv. Kan han göra det här? Ja, alltså. Det är ingen som kan göra sånt där bättre än Juho. Tack. Bra. Det är ju viktigt. Man kan ju kolla en teknikers riktigt. Vad gäller säljare så måste de kunna sälja till mig som investerare. Och de måste bevisa att kunderna gillar dem nog för att i alla fall skicka en e-mail eller någonting för att hjälpa dem. För då får man med sig hjälp. Det är ju himla viktigt. Jag vet, Fredrik, vi har ju pratat flera gånger om att ni gärna saminvesterar med andra partners. Så allihopa här, hur ser ni på den processen med att investera tillsammans med andra? Vem liksom tar lead investor? Hur jobbar ni helst där? Själva tillsammans? Helst tillsammans med andra. Ja. Och det är nästan så att det är ett krav numera. Mm. Tror jag. Vill ni ha, som du till exempel, vill du vara med en annan ängel eller vill du gå in med Almi Invest eller Industrifonden? Eller hur ja, ser det ut? Vi har investerat med Almi Invest och vi har investerat med andra änglar. Ännu så länge inte Industrifonden, men det kommer väl. Det handlar mer om att man gäller att man har lite samma syn på vart det här bolaget är på väg och värderingar och det. Miriam? Bra person. Ja, jag representerar ju en corporate här och ett företag som traditionellt har gjort väldigt mycket företagsförvärv. Mm. Men jag tror att
att i takt med att bolagen också behöver andra saker så behöver företag vänja sig vid att kanske inte alltid vara den sista pengen in. Mm. Utan att titta på vad kan vi göra tillsammans med bolaget och tillsammans framförallt med entreprenörerna. Mm. Och det är lite beroende på vilken typ av resa man vill göra och vad som är slutmålet. Är en exit till oss som är slutmålet eller är en exit till en annan industriell aktör, men vi kan vara med på den här resan och bygga extremt mycket värde under tiden. Men då kanske vi gör affären på ett lite annat sätt. Samma sak kring andra investerare, så handlar det om att vi ska komplettera varandra på ett bra sätt. Vad säger du, Fredrik? Nej, men det är som du säger, vi investerar gärna tillsammans med andra. I tidiga skeden gör vi det gärna tillsammans med änglar. Det gör vårt jobb lättare och det är också bäst för entreprenörer. Alltså, det allra bästa för entreprenörer tidigt är att omge sig med folk som kan ifrågasätta dem och hjälpa dem. Egentligen inte att omge sig med folk som har massa pengar. Mm. Finns det några klassiska misstag som startups gör som gör en investering omöjlig oavsett hur bra teamet och idén är? Ta in någon som ska fixa pengar åt dem som en delägare, det har jag sett 2 gånger. Det är kört. Och den människan går ju inte att rucka och då är idén död. Spännande. Mm. Vad säger ni? Ett klassiskt problem är att man sprider sina aktier på massa personer som kan hjälpa en just nu med en patentansökan eller liknande. Och som vi har tidigare, aktien är det värdefullaste man har i bolaget. Det är det som ska bli jättevärdefullt. Jag har sett att det börjar komma reklambyråer nu som vill hjälpa startups mot equity. Ja, till exempel. Eller medietrymme eller allt möjligt. Och ibland kan det vara rätt, jag säger inte det, men man ska inte tänka sig väldigt mycket för innan man börjar släppa iväg aktier till höger och vänster. Några andra misstag? Allt för många aktieägare. Mm. För att det gör ju administrationen tung. Man måste ibland ha väldigt snabba möten med styrelsen och måste vara beslutsmässig. Och att ha, som jag haft 2 gånger, den ena gången med Lensway, 120 tror jag, änglar inne. Och i Ellen så var det väl 60 eller var det tvärtom. Det var för mycket. Det blev en tung administration och det är det som egentligen gör mig lite tveksam till crowdfunding för de allra minsta bolagen. För det blir en massa folk som känner att de har rätt att käka lunch med vdn och har rätt att få insider information och man ska lyssna på dem en söndag kväll. Och 120 sådana är lite svårt. Men jag tror också, igen, precis som du säger, och det ackumulerar ner till är ju någonstans att man tappar fokus om man har en sån struktur. Så det är väl framförallt det som är viktigt att tänka på, att man har förmågan att bevara fokus och behålla det inflytandet som krävs för att kunna fokusera på sin egen produkt eller vision för sin tjänst. Sen, jag måste bara ta en sak till. Det absolut viktigaste misstaget är att man inte fokuserar på kunden och marknaden, utan man sitter och uppfinner sina grejer själv på kammaren och det är fantastiskt, eller så är man bara ute och söker pengar hela dagarna. Och så glömmer man bort kunderna, vad de älskar och vad de vill ha. Man behöver inte nödvändigtvis ge dem vad de säger att de vill ha. Man ska ge dem någonting som de kommer älska och betala för. Mm. Så att det är det vanligaste misstaget, tror jag. Hanna, har vi några frågor från Twitter till vår fantastiska panel? Jag har en. Ja. Hade Twitter kunnat lyckas i Sverige eller är vi för riskobenägna? Bra fråga. Vi riskobenägna? Alltså i Sverige så satsar vi på Stardoll, okay. Klarna, som jag satsade på Klarna när Peggy Brzezelius och alla de andra enormt högt uppsatta garanterade på Handelshögskolan sa att det här kommer aldrig att flyga. Jag tror att Spotify såg jättekonstigt ut till att börja med. Trade Doubler. Vad är det där för något? Alltså alla dessa, om man tänker för vad den något okammade entreprenören presenterade för investerare från första början, såg det nog inte så imponerande ut. Det tror jag inte. Jag skulle faktiskt vilja kommentera Twitter där, och jag tror det att det som gjorde Twitter, eftersom jag jobbar mycket med sociala medier, så var att de, just som vi pratade om i tidigare panelen, de fanns i Silicon Valley och de hade otroligt liksom kända människor med mycket kompisar som de första användarna som hjälpte dem sprida. Jag skulle vilja snacka lite om Twitter. Och den frågan är ju bra. Man kan ju tänka sig att det är omöjligt att lyckas med något som liknar Twitter från Norden. Men då är det så här att det finns bolag som heter Jaiku, som ni kanske kommer ihåg, som var helt mobile-centric faktiskt flera år innan, ja, Twitter körde ju sms för aldrig. Men
Vi försökte ju efter bästa förmåga investera i det bolaget. Och det här var väl i april 2007 tror jag. Och vi försökte verkligen allt vi orkade. Och det var inte tillräckligt bra för att killarna sålde istället till Google vid det tillfället. Då. Så, och vi var verkligen inte ensamma, nej, måste jag tillägga. Och det är inte säkert att vi hade vunnit dealen om de hade, inte hade sålt. Men det är inte liksom... Det går absolut. Ja. Och säljer man till Google så vet man numera vad som händer, eller hur? Man försvinner efter ett år eller till. Har vi någon mer fråga från publiken? Passa på nu när ni har några av de bästa investerarna. Bara ni blir trötta. Okej. Okay. Då ber jag att få runda av och tacka er jättemycket. Jag hoppas vi ser fantastiska investeringar här framöver från er.